Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Och det är min första gång som jag spelar FIFA 17. Och jag ville få upp denna videon helst på tisdagen, men det blev så sent med allihopa. De släppte demot så jävla sent och stod tid att ladda ner och sånt. Så den får komma upp nu istället. Så ska jag ha upp ett Uncharted idag också på samma dag. Så det blir två uppladdningar idag. Bara denna kommer lite tidigare. Så det här, jag ville säga att ni skulle se min liksom första reaction, eller min första gång som jag spelar FIFA 17. Jag tänkte att det kunde bli en trevlig video. Så just nu är jag inne här. Jag kom på att jag måste sätta mitt headset så jag hör grejer på skärmen. Nu ser ni min mage. Nej, det gör ni inte alls. Ska jag bara, vi ser min arm. Sådär, FIFA 17 demot. Jag är en jävligt bra YouTuber, det märkte ni där va? Tryck, kryss på. Men jag vill gärna höra vad som händer i spelet också. Ska vi se här, anslut till e-serverna. Är serverna ner? Jag är ju fan inte ens kopplat till internet kommer jag på, så det spelar ingen roll. Skitsamma dem. Nya möjligheter, nya anfallstekniker. Yes. Ni har förmodligen aldrig redan sett det, för ni har säkert också spelat. Och här kan man testa The Journey, men det kommer vi inte göra i denna video. Vi kommer bara gå in i en vanlig match i denna video. Det är liksom, det är alltid det första jag gör när nytt FIFA kommer ut. Och vi kör väl med, för jag kör med Man United, vi har ju Zlatan där. Så möter vi Man United mot City. Se om United kan få revansch. Jävlar, det är så nice ut. Jag gillar att de så här kollar på varandra lite så här. Ah, fan, det är fränt. Okej. Okay. Trevlig musik också. Ska vi se lagledning. Zlatan på topp såklart. Vi har Rooney, Martial. De här ratingsna vet jag inte om de är slutgiltiga. För jag tror, jag vet inte, vi får se. Men skitsamma, det ser ganska bra ut det här. Vi kör på det här för fan. Vi kör bara. Okej, okay, spela match. Det är någon sån här försvarsövning här. Okej, okay, jag ska försvara bara. Oh, det känns, bara det här känns nice. Alltså det här är liksom första gången man får känna på det riktigt. Oj, där lag. Jag skyller på lagget. Nu går vi vidare. In i matchen bara, nu ska vi se här. Vi kollar fan på det här alltså. Hi there everybody. It's another challenge for these two teams. And a challenge for us in the commentary box as always. I'm Martin Tyler. Alan Smith's with me. Not too much of a challenge. I don't think it should be a good game this. With Manchester United, the dominant force in the Premier League, Alan, for so many Rooney. Years. City, winners in 2012, winners in 2014. They're giving Manchester United a taste of their own medicine, aren't they? Älskar att vi spelar. Tränarna in också, yes. Yeah, boy. Älskar att vi spelar på Stamford Bridge. Box office. Zlatan Ibrahimovic. Well, he wants to be the center of attention and... Det ser nice ut. Alltså, det ser jävligt verkligen ut. Publiken ser fortfarande lite skum ut där bak faktiskt, måste jag säga. De har inte lagt så jättemycket tid på dem. Nu kör vi. Det ser annorlunda ut. Det känns ganska annorlunda också. Jävlar. Vad nice det känns alltså. Det känns sjukt nice. Ni kommer förmodligen inte se hela matchen, för det kommer... Det är verkligen som ni tycker är så roligt, men matchen är inte så lång i och för sig, så vi får se, jag kanske klipper ihop något till. Det känns så jävla nice. Rooney, stick. Rooney, vilken mål. Och den målgesten också. 1-0. Åh, fan. Well, this is what you call leading from the front. Zlatan med assisten till Rooney. Yeah, he's popped up. Bombar upp den. Very good moment. Åh, fy fan. Rooney. Ah, fy fan, vad nice det här känns. Det känns lite annorlunda. Alltså, jag har inte fått... Det känns väldigt annorlunda. Men alltså, på ett bra sätt. Det känns väldigt nice. Men finten har jag inte riktigt greppat den. Jag har försökt finta några gånger, men den känns inte som den vill samarbeta riktigt. Den gör lite översteg och så, men jag vet inte, det måste jag fundera ut hur man gör. Oh, det här är nytt. Välj var bollen ska landa genom att använda L till att positionera man kan. Gör en snabbt om du vill ha snabbt tryckt, om du vill ha hög bollbana, håll ner om du vill ha en pressad. Okej. För att växla till en spel i straffområdet trycker du på L1. Lås siktet och kraftmätaren så får du kontroll över spelaren. För att ropa på passning trycker du på fyrk. Okej, det här känns underligt alltså. Jag vill ha en typ här.
It's going well for the home players and their supporters. Okej, okay. Det där måste man vänja sig vid. Jag vet inte om jag riktigt fattar riktigt allt hur man gjorde. Men okej, okay. Det där var nytt. Det där var väldigt nytt. Vi måste få ett mål med Zlatan, det får vårt mål. Det måste i denna videon. Få ett mål med Zlatan. Den är fina vändningen. Och så rouletten. Zlatan! Jag vill ha en i bort till det egentligen. Zlatan. Zlatan rycker. Och skjuter. Oh, vilken balja! Och så, vi gör, okej, vi jular. Ingen ny målgest där. Jag vet inte om vi gör de nya coola målgesterna. Men vi gör ett mål med Zlatan i alla fall. Det är väldigt viktiga. Går de på skott? Ja, han lyfter in den. Nej, oh, det är lugnt. Det är lugnt. Kör! Nej, vad? Nej, vad fan gör du? Vad fan händer där? Oh, what the fuck gjorde jag där? What? What? Vi placerar! Oh, men... Jävlar! Zlatan! Kolla här! Eller man får inte se skottfinten, fan. Vi vänder bara, placerar in den. Ja, men det är en bra skott ändå. Jag vet inte om målvakten kanske kunde gjort det bättre annars. Men... Fy fan, fy fan! Klipp! Nej, nej, nej! Fan, vi får inte hålla nollan i första FIFA-matchen. Kevin De Bruyne gör mål. Vad tyst det blev, jävlar. Fan, nice. Det är nice ändå. Det ser nice ut, liksom animationen. Målvakten var på den, den går ändå in och liksom. Det ser nice ut ändå. Ska vi testa en fräckis? Nej, jag ville skjuta egentligen. Okej, skitsamma, det är slut. Vinner första matchen med 3-1. Jag vet inte, jag mötte någon. Jag vet inte vad det var svårskadad. Det var säkert det lättaste. José Mourinho är där också. Fan, han har inte sett innan. Så jag hoppas att du tyckte om videon, lämna en like i så fall. Kommentera vad ni tycker om demot om ni spelat den. Prenumerera om ni inte gör det, så syns vi i nästa video. Ha det! Ni gör lite översteg och så, men... Jag vet inte, det känns... Det måste jag fundera ut hur man gör. Oh, det här är nytt, det här är nytt. Välj var bollen ska landa genom att använda L till att positionera markören. Gör en snabbt om du vill ha... Snabbt tryckt om du vill ha hög bollbana. Håll ner om du vill ha en pressad. Okej. För att växla till en spel i straffområdet trycker du på L1. Lås siktet och kraftmätaren så får du kontroll över spelaren. För att ropa på passning trycker du på fyrk. Okej, det här känns underligt alltså. Jag vill ha en typ här. Okej, det där måste man vänja sig vid. Jag vet inte om jag riktigt fattar riktigt allt hur man gjorde. Men okej, det där var nytt. Det där var väldigt nytt. Vi måste få ett mål med Zlatan, det får vara vårt mål. Det måste i denna videon. Få ett mål med Zlatan. Den är fina vändningen. Och så rouletten. Zlatan! Jag vill ha en i bort till det egentligen. Zlatan. Zlatan rycker. Och skjuter. Hallå allihopa och välkomna till en ny video. Och det är min första gång som jag spelar FIFA 17. Och jag ville få upp denna videon. Helst på tisdagen, men det blev så sent med alltihopa. De släppte demot så jävla sent och stod det tid att ladda ner och sånt. Så den får komma upp nu istället. Så ska jag ha upp ett Uncharted idag också på samma dag. Så det blir två uppladdningar idag. Bara denna kommer lite tidigare. Så det här, jag ville säga när ni skulle se min liksom första reaction. Eller min första gång som jag spelade FIFA 17. Jag tänkte att det kunde bli en trevlig video. Så just nu är jag inne här. Jag kom på att jag måste sätta mitt headset så jag... Hör grejer på skärmen. Nu ser ni min mage. Nej, det gör ni inte alls. Ska jag bara, vi ser min arm. Sådär, FIFA 17 demot. Jag är en jävligt bra youtuber, det märkte ni där va. Tryck kryss på. Men jag vill gärna höra vad som händer i spelet också. Ska vi se här. Anslut till e-serverna. Är serverna ner? Jag är fan inte ens kopplat till internet kommer jag på. Så det spelar ingen roll. Skitsamma dem. Nya möjligheter, nya anfallstekniker. Yes. Ni har förmodligen aldrig redan sett det, för ni har säkert också spelat. Och här kan man testa The Journey, men det kommer vi inte göra i denna video. Vi kommer bara gå in i en vanlig match i denna video. Det är liksom det är alltid det första jag gör när nytt FIFA kommer ut. Och vi kör väl med, för när jag kör med Man United, vi har ju Zlatan där. Så möter vi Man United mot, när vi kör mot City. Se om United kan få... Revansch, jävlar, det är så nice ut. Jag gillar att de så här kollar på varandra lite så här. Ah, fan, det är fränt. Okej.
trevlig musik också. Ska vi säga lagledning. Zlatan på topp såklart. Vi har Rooney, Martial. De här ratingsna vet jag inte om de är slutgiltiga. För jag tror, jag vet inte, vi får se. Men skitsamma, det ser ganska bra ut det här. Vi kör på det här för fan. Det är bara, vi kör bara. Okej, okay, spela match. Det är någon sån här försvarsövning här. Okej, okay, jag ska försvara bara. Oh, det känns, bara det här känns nice. Alltså det här är liksom första gången man får känna på det riktigt. Oj, där lag. Jag skyller på lagget. Nu går vi vidare. In i matchen bara, nu ska vi se här. Vi kollar fan på det här alltså. Hi there everybody. It's another challenge for these two teams. And a challenge for us in the commentary box as always. I'm Martin Tyler. Alan Smith's with me. Not too much of a challenge, I don't think. It should be a good game, this. Manchester United, the dominant force in the Premier League, Alan, for so many Rooney. Years. City, winners in 2012, winners in 2014. They're giving Manchester United a taste of their own medicine, aren't they? Älskar att vi spelar. Ooh, tränarna in också, yes. Yeah, boy. Älskar att vi spelar på Stamford Bridge. Box office. Zlatan Ibrahimovic. Well, he wants to be the center of attention and... Det ser nice ut. Ser nice ut. Alltså, det ser jävligt verkligen ut. Publiken ser fortfarande lite skum ut där bak faktiskt, måste jag säga. De har inte lagt så jättemycket tid på dem. Nu kör vi. Det ser annorlunda ut. Det känns ganska annorlunda också. Jävlar. Vad nice det känns alltså. Det känns sjukt nice. Ni kommer förmodligen inte se hela matchen för det kommer... Det är verkligen som ni tycker är så roligt, men matchen är inte så lång i och för sig, så vi får se, jag kanske klipper ihop något till. Det känns så jävla nice. Rooney, stick. Rooney, vilken mål. Vilken mål, och den målgesten också. 1-0. Åh, fan. Well, this is what you call leading from the front. Zlatan med assisten till Rooney. Yeah, he's popped up. Bombar upp den. Åh, fy fan. Rooney. Ay, fy fan, vad nice det här känns. Det känns lite annorlunda. Alltså, jag har inte fått... Det känns väldigt annorlunda. Men alltså, på ett bra sätt. Det känns väldigt nice. Men finten har jag inte riktigt greppat den. Jag har försökt finta några gånger, men den känns inte som den vill samarbeta riktigt.